Attends, regarde, attends. Vite.
United, det tar många år. Det har ingen roll, säger jag ju. Nu gula! Isak, jobba! Kom igen Isak bara, kom igen! Thank you.
Thank you.
var på Blåkulla, bara tänkte, vad fan? Och så var det min, samma signal som min jobbtelefon. Och jag bara, där har jag fan på jobbet. Jag går bak och ligger han telefon. Jag bara, det är så. Han hade den i bröstfickan, det är ju det bästa stället att ha den. Så bara han checkar och lade tur. Så hamnar den här ute. Förmodligen. Kom igen nu killar! Lyft med killar nu! Nej, det måste vara.
Kom igen nu, håll bara. Och jobba vidare. Kom igen. Kom igen bara. Tryck in ett mål nu bara. He's back. Viktor, men nu tryck in det nu då. Hallå.